Hej och välkommen till oss på Olympikaförskolan i Täby centrum. Vi är Montessoriförskola. Kom in så får vi visa hur det ser ut. På den här förskolan så går det 35 stycken barn och vi har 6 pedagoger. För oss är kvaliteten väldigt viktig. Så vi har noga planerade aktiviteter som ska göras i 3 veckors perioder. Det är för att få till alla delar av läroplanen så att era barn är väl förberedda innan ni kommer upp till förskoleklass. På den här förskolan, som sagt, så har vi Montessori. Där är så att vi jobbar väldigt mycket med barnens självständighet och barnens drivkraft att vilja utveckla sig själva. Det tar vi tid och värnar mycket om. Både med de yngre barnen och med de äldre barnen. På Olympika så jobbar vi också med ledstjärnor. Och det är kunskap, kvalitet, det är rörelse och det är hjärta. Kunskapen är ju det att vi ska förse era barn med så mycket kunskap som de överhuvudtaget kan få och behöver. Det är deras behov och deras intresse som styr. När det gäller kvalitet så har vi hög kvalitet. Vi har täta träffar i arbetslaget för att kunna ha en bra utbildning för er barnen. Och rörelse är ju någonting som vi har planerat varje dag. Med extra fokusveckor då. Och sen så gör vi allt med ett bra professionellt förhållningssätt. Där vi ser varje barn som en egen individ. Här på Olympikaförskolan Täby centrum så arbetar vi i 3 veckors projekt. Och de är baserade utifrån barnens intresse och behov. Och det är upp till oss pedagoger att knyta samman detta med det som står i läroplanen för förskolan. Så att barnen får de förkunskaper de behöver i framtiden. Allt dokumenteras på vår lärplattform Infomentor. Så att ni som föräldrar kan följa vad som händer med ett barns utveckling hela tiden. Och vad vi gör för någonting på förskolan. Varje år har vi 2 prioriterade mål som projektet cirkulerar runt. Och det här läsåret har vi haft ett sagoprojekt där vi ville synliggöra för bild- och skriftspråkets betydelse. Vi har haft ett matcirkelprojekt där vi lyft vad maten gör i kroppen och ett grönsaks- och fruktprojekt för att befästa hälsan och namn. I alla projekt ser vi till att göra aktiviteter så det berör alla områden som står i läroplanen. Att arbeta på detta sätt är jättestimulerande för oss pedagoger och det märks på barnens kunskapsinhämtning oavsett ålder. Och alla dessa teman bygger en bra grund tills ditt barn ska börja i förskoleklass. När maten kommer till oss så är den 75% lagad. Det sista gör vi här på förskolan i specialugnar. Detta för att bevara varje näringsämne och att maten ska bli mycket mer smakrik för barnen. Vi har märkt en väldig skillnad sedan vi har bytt vårt trädgångssätt genom att barnen äter mycket, mycket mer. Så matsvinnet är nästan obefintligt. När ett barn börjar hos oss så har vi lite olika längd på introduktionstiden. Är man lite yngre så har vi en lång trygghetsanknytningsintroduktion. Medan de äldre barnen har lite kortare introduktion för att de oftast behöver det. De är vana vidare att bli lämnade på andra förskolor. Är ni intresserade av att börja hos oss så ställer ni er i kö på Täby kommuns hemsida. Den måste ni göra för att annars kommer ni inte in i den gemensamma kön som finns. Därefter, om ni vill att vi ska ta kontakt med er så tar ni och anmäler på olympika.se. Så kommer vi kontakta er för kanske ett besök eller de frågor som ni vill ha svar på. Vi tillämpar syskonförtur. Så att har ni barn som är inskrivna i vår verksamhet så har småsyskon förtur att komma till oss. Vi ser fram emot att träffa ert barn. Välkommen till oss på Olympika Täby centrum.